God morgon, Annika. God morgon. Tack för att jag fick komma hit på VD:s morgonkaffe. Välkommen, välkommen. Ja, var är vi nu? Vi är på Cambridge Viktprograms huvudkontor i Jakobstad. Så egentligen så heter vi ju The One-to-One Diet by Cambridge Weight Plan nu för tiden, vilket ju är lite långt och svårt. Mikä tämä 1/1 on? No, tämä on tämmöinen kahdenkeskeinen tai mielellään siis kasvotustenhan se oli ennen. Nykyään se on ruudunkin välityksellä, mutta henkilökohtainen ja räätälöity laihdutusohjelma. Mm, okei. Okay. Vi är ungefär på en 60 orter i Finland. Vi har varit på kanske 160 tidigare. På 2015 var vi på cirka 160 orter. Mm. Men det kommer av att vi har egenföretagare. Så att vi har 5 sådana som vi styr härifrån. Ja, så Sverige förstås som ett eget land som vi styr härifrån. Men de övriga, nog för tiden 55 platserna är egenföretagarstyrda. Men vi sätter liksom prägel på all verksamhet för att det är 5 före franchising men ändå inte. Okay. Det första jag tänker på är nog efterfrågan, alltså tydlig efterfrågan. Så att för att vi ska öppna ett sånt här ställe, alltså den här laihduttamo som heter, alltså banteri. Så behövs det först de här företagarna som är villiga att jobba i ett sånt här. Så att behövs tillräckligt mycket människor som bor. Och så behöver det finnas en bra lokal, centralt helst. För vi söker inte oss ut till köpcenter eller stora sådana här. Utan vi vill helst vara i gatuplan i Ydin keskusta. Avstäder. Så vi har i Helsingfors, Tammerfors, Kuopio, Yleoborg och så det här, så har vi en sån här dylik filial. Mikä on sellainen kriittinen väkiluku, asukasluku? No, kriittinen väkiluku, niin kun siis tämä Pietarsaarihan on tietenkin poikkeus, koska meidän päätoimisto on täällä, mutta sitten kriittinen väkiluku on kyllä semmoinen 250 000 ihmistä pitää olla, että me ollaan minkäänlaisessa valmiudessa avaamaan jotain tämmöistä näinkin näkyvää. Se on oikeastaan, mä voisin suoraan sanoa, että se on kova painostus. Et meillä on nämä paikat, jotka me ollaan ensisijaisesti avattu niin järjestyksessä Pietasaari, Helsinki, Tampere. Ja Helsingissä nyt on hyvä olla sillä katukuvassa, jotta myös pääkaupunkiseutulaiset tietää meidän olemassaolossa. Että se on samalla vähän niin kuin markkina-arvoltaan aika tärkeää, että on jonkun tyyppisessä kivijalassa. Ja sitten niinku ylipäätään meidän tilat on sellaiset, että kun laiduttaja tulee sisään, niin se laiduttaja on niinku se päätähti, koska niinku jos on ollut pitkään ylipainoinen ja ylipaino on ollut paljon, niin ei välttämättä ole aikaisemmin ollut siinä tilanteessa, että olisi ollut niinku tähtinä tai tähtänä mistään, vaan niinku me halutaan, että on kiva tulla ja semmoinen. Tässä on tietty semmoinen, niin kuin sisustuksessa on tietty pointti. Okei. Okay. Ur företagarperspektiv så är det absolut attraktivt. För att jag får ofta frågan när jag far till exempel till England där vi har vår leverantör, alltså vi köper våra produkter från England och de har ju en internationell marknad på cirka, jag tror 25 olika länder där de är verksamma nu. Och deras första fråga brukar vara att varför är vi inte i Helsingfors, alltså med vårt huvudkontor? Och jag ser att Helsingfors är absolut inte enda ställe där man kan vara till exempel anonym. Många människor flyttar till huvudstadsregionen för att de vill ha en viss anonymitet. De vill vara ganska så här privata med sig själva. Jag ser att det är en sån här specialegenskap i Jakobstad. Man kan vara väldigt anonym också om man så önskar. För de som då liksom kritiserar till exempel Jakobstad tycker att det är så svårt att komma in i cirklarna. Och det ser jag som en bra sak för någon som önskar anonymitet. Och man kommer ju in precis var som helst om man pushar tillräckligt hårt. Mm. Så att jag ser nog att man kommer in var som helst om man verkligen vill.
Sen ser jag att företagarandan här är extremt hög, så att man har bra modell på hur man är företagare. Man får jättebra hjälp med att bli företagare, och speciellt nu när man tänker på att distansjobb har blivit så otroligt bekvämt eller doable så här, så går det ju att tänka sig, eller jag åtminstone tänker mig, att ska bra kunna bo folk, så människor kan bra flytta hit även om de har sina jobb någon annanstans. För man kan vara anonym, naturen är alltid supernära, finns möjlighet till vad som helst. Förbindelserna är verkligen bra också, inte bara till övriga delar av Finland eller som nord-sydriktningen funkar ju oftast bäst i länder, men också över till Sverige. Vad roligt, jag hör att du har läst om vårt nya brand. Jag läst faktiskt ert nya brand och jag tänkt på Veni Vidi Vici. Fast jag såg och segrade, men jag tycker att Veni Vidi Vici och er nya brandslogan passar väldigt bra, för att man måste nästan komma. Sen måste man verkligen se, alltså inte bara titta utan verkligen på riktigt se och uppleva den här liksom miljön, för att man ska ge den en äkta chans. No, mä ajattelen kyllä niin, että nyt kun kaikilla on vähän toisen tyyppinen kulma tuoda itseään esiin, sillä mä todellakin luin sen teidän uudelleen brändäyksen ja tykkäsin ihan hirveästi siitä, että siinä nostetaan tämmöisiä erittäin tärkeitä asioita, niin kuin kansainvälisyys. Täällä on helppo olla kansainvälinen. Täällä on todella helppo kommunikoida eri niin kuin rajojen yli siitäkin syystä, että täällä todellakin ollaan monikielillisiä. Että Suomi ja Ruotsi rinnakkain ja sitten siis kansainväliset työyhteisöt on ollut täällä pitkän aikaa. Mä ainakin itse koen niin kuin suurta ylpeyttä siitä, että meillä on esimerkiksi niin kuin nämä viimeiset viimeiset 4 vuotta on ollut hiukan haasteellista niin kuin taloudellisesti, niin täällä niin kuin ihan lähistöllä on 2 jättimäistä purjeveneen rakentajaa, jotka kun ajattelee, niin kuin, kuinka laaja on ostajakunta, niin aina vaan yhtään niin kuin siis loistokkaasti menevät eteenpäin. Että mun mielestä niin kuin on hyvä katsoa sellaisia toimijoita, jotka todellakin on onnistuneet tässä sijainnin valinnassa, sillä niin kuin tämähän on siis aivan fantastinen sijainti. Eli lisää kertomuksia. Lisää kertomuksia ehdottomasti, niin kuin nämä ihmiset niiden kertomusten takana, ne TJ:t ja ne perustaja henkilöt sais mielellään mun mielestä kertoa avoimesti sen, että niin kuin, miksi juuri tämä ala, mitä kaikkea tarjottavaa tällä on. Et kun me ajatellaan vaikkapa niin kuin meidän yritystä, niin mulla oli aikaisemmin semmoinen, että tänne ei valitettavasti enää mahdu, koska aikaisemmin kun me otettiin näitä meidän valmentajia taloon, niin se on 1 täystoiminen valmentaja per 10 000 asukasta, jolloin Pietasaarihan oli niin kuin siis todella nopeasti täytetty. Senhän me täytetään itse tässä tilassa. Et nyt mä voin ajatella ihan täysin toisinpäin, että joku Oulusta voisi muuttaa tänne, toimia tässä meidän tilassa etäältä minne suuntaan tahansa. Kyllä, hyvä ajatus. Jag tycker nog att det är jätteviktigt, för att man behöver nog ta alla aspekter i beaktande när man som lockar folk att komma till regionen. För speciellt de som har flyttat härifrån har kanske farit på grund av såna värderingar. Så att de kanske behöver ordentligen arvioida. Bedöma på nytt. Precis, på nytt. Exakt. Så att man tittar på nytt, att hej, hur har den här regionen ändrats sen man får härifrån? För att jag ser nog att det finns mycket som alla individer och företagare och kommuner och sådana sammanlänkande strukturer som då representerar, som att vara den där enzymen som lyfter fram de här olika delarna som redan existerar. För det finns ju så otroligt mycket bra saker. Men det är kanske lite i skymundan. Alla liksom donar på med sitt. Och det som är liksom värst med den här, eller sämst med vår region, att man är väldigt tyst om det som man är expert på. Så det är därför som det är så jättebra att du kommer ut och intervjuar om de här sakerna, så att man får
reda på vem är den här människan och vad kan den här eller vad kan det här företaget. Hyvä Annika, kiitos. Ruvetaan levittämään hyvää sanomaa muuallekin Suomea ja Eurooppaa ja Pohjoismaita. Kiitos aamukahvista. Kiitos, kiitos. Oli kiva, että tulit käymään.